Välkomna till Rapport. Rysslands president Vladimir Putin hotar nu ännu en gång med kärnvapen och har beordrat en mobilisering av ytterligare hundratusentals soldater till kriget i Ukraina. Ett besked som väckt häftiga reaktioner världen över. För att försvara vårt fosterland, dess suveränitet och territoriella odelbarhet, samt för att garantera säkerheten för folk i vårt land och i de befriade områdena, anser jag det nödvändigt att stödja förslaget från försvarsministeriet och generalstaben om att genomföra en partiell mobilisering i Ryska federationen. Den här delvisa mobiliseringen innebär att uppåt 300 000 reservister kallas in i kriget mot Ukraina. Ett omvälvande besked till det ryska folket och med ett budskap till omvärlden att Ryssland är berett att använda kärnvapen för att uppnå sitt mål. Jag vill påminna om att även vårt land förfogar över olika förstörelsevapen. De är i vissa avseenden modernare än NATO-ländernas. Om vår territoriella integritet hotas och vi behöver försvara Ryssland och vårt folk, kommer vi att använda absolut alla medel som står oss till buds. Det är ingen bluff. Nu kallar Ryssland in fler soldater till kriget. Kreml ska hålla en skenbar folkomröstning för att försöka annektera delar av Ukraina. Det är ett signifikant brott mot FN-stadgan. Hårda ord från den amerikanska presidenten och lika hårda fördömanden från EU. Från Kina manar man till en diplomatisk lösning på situationen och vår egen utrikesminister på plats i New York är mycket bekymrad. Det här är en helt oacceptabel upptrappning. De så kallade folkomröstningarna som har utannonserat kommer att vara helt folkrättsvidriga. Vi kommer absolut inte att erkänna dem. Och den här mobiliseringen visar också på en desperation från Putin. Vi har blixtinkallats till ett möte med EUs utrikesminister om ett par timmar för att se hur EU ska svara på detta. Den svensk som i maj tillfångatogs av ryska styrkor i Donetsk och som riskerade dödsstraff har frigivits. Det bekräftar utrikesminister Ann Linde ikväll. Mannen är enligt Linde nu på väg till Sverige. Han frigavs i samband med en fångutväxling mellan Ukraina och Ryssland som genomfördes i Saudiarabien idag. Och så till Iran. Där fortsätter massprotesterna mot hijablagarna och moralpolisen att sprida sig till flera städer. Människor bränner sjalar, river ner porträtt av religiösa ledare och kvinnor klipper av sig håret. Enligt BBC har minst 6 personer omkommit i protesterna, de största på över ett årtionde som startade efter 22-åriga Mahsa Aminis död i fredags. Och nu Sverige. Så kallade vishing-bedrägerier där ett bedragaren lurar folk över telefon att till exempel logga in på BankID har ökat med över 100% i år jämfört med förra året. Oftast är det pensionärer som drabbas. Men efter en uppmärksammad dom i Högsta domstolen där en bank tvingats att betala tillbaka nära 400 000 kronor till en man som blivit lurad hoppas nu många att fler ska få tillbaka förlorade pengar. Högsta domstolen klargör att det krävs mycket innan en konsument ska bli ansvarig för hela den förlust som följer med ett obehörigt uttag. Så domen kan få stor betydelse för många konsumenter, både sådana som är drabbade sedan tidigare och sådana som blir drabbade framöver. Och nu dags för väder. Under torsdagen så har vi en högtrycksrygg som ger inflytande över vädret hos oss och det blir lite varierad molnighet. Ganska mycket moln över västra Svealand, lite mer blandat över Götaland. Och sen har vi också ganska mycket slöjmoln här över framförallt västra Norrland och de här kan ha lite olika täthet. Men längre österut framförallt så kan det nog vara rätt soligt. Liksom ner här över norra östra Svealand och även längst i söder här framförallt i sydost. Och sen är det lite regn eventuellt mot Bohuskusten. Lite blandat väder alltså. Fler nyheter finner du på svt.se eller i vår app. God kväll.